Allora, su WeChat pokar jag med en ny video. Och idag ska jag visa er en tradingmetod som fungerar väldigt, väldigt bra. Och som jag har använt för att tjäna flera tusen coins. Som ni ser här så är jag inne på EA Sports, FIFA, Ultimate Team, News och ja, Foot Winter Transfers. Så detta är några transfers som släpptes häromdagen. Och som ni ser här så har vi rätt så många så här, halvdecent spelare. Och ett exempel är De Jong. Och då vad vi ska göra. Så jag är inne i transfermarknaden nu. Så då ska vi snacka De Jong. Eller ja, vi kan se honom först här. Han spelar ju normaltvis i Milan. Men nu har han bytt till LA Galaxy. Så då ska vi, han kommer från Holland, så då ska vi bara söka upp han så här. Jag tror det är Netherlands här, eller? Och sen är det i MLS. Så, och sen LI. Det är klart så vi då. Men som ni ser här så finns det inte alls många utav dem på marknaden. Men det är inte så många som vet om att han har transferat. Och det är då man kan börja tjäna mycket coins. Och så här så finns det en på bid här på 1800. Men vad vi vill göra nu är att försöka få någon underpris rätt så billigt. Så om vi bara tar 3300 ser vi hur många det finns uppe. Här har en 1500. Köpa en gött. Så här den näst billigaste 2600. Och det var väldigt bra köp. Så det är garanterat profit. Också näst billigast är en på bid som är 1800. Vilket som är dyrare än den vi lyckades plocka upp. Så den här tror jag vi kan sälja vidare för typ 2200. Så har vi tjänat rätt så god profit faktiskt. 2200. Sådär. Då så har vi istället profit där. Så där tjänade vi 700 coins och det var inte alls svårt. Vi kan söka upp han igen, se om det har kommit ut några nya. Det verkar inte ha gjort det. Men då går vi bara in på nästa spelare. Nej, det är också. Jag tror jag kan göra så. Men vi går in här och kan vi gå in på nästa spelare och titta. Han heter Shirukov. Spelar CSK, VA, måste vara Shirukov. Spelare innan i Spartak Moskva, men har nu flyttat till CSK VA Moskva. Han var rysk så vi tar guld Russia Ruski. Och sen tar vi Russian League. Och sen CSK. Det finns jättemånga ryssar. Jag heter Bosch. Ja, jag behöver mest positioner faktiskt. Vi får se här. Jag är rätt så säker att han var mittfältare, om jag minns rätt. Hallå? Så. Nu ska vi se här om vi kan hitta han. Shirukov, där var han. Han var CM, så då söker vi på exakta positioner så får vi bara upp han. Det är lite jobbigt att hitta de här spelarna, för måste hitta dem så. Där. Han verkar gå för 600 på Bino. 400. Jag får se här. Nu finns någon för typ 550. Finns en för 550. Så vi köper när så kan vi sälja vidare för 550. Så har vi ändå tjänat lite. Ja, han här var ju grymt billig. Så det var inte riktigt så mycket profit man kunde göra på han. Men köper man många så kan vi såklart tjäna mer. Men ja.
Vi går in på nästa spelare, D'Alessandro. Vi kan söka på Andres då. Andres. Så. Ta en i här och så ser vi att det finns inte 550. Jag tror detta är hans eller kanske ett annat klubb han har flyttat till. Jag har inte ens sagt faktiskt. Vi får bara bläddra ner och se om vi hittar vilket lag han har flyttat till. Oj, nu fick jag sålt något. Kom igen. Jag vet inte. Vilken klubb står det? River Plate. Nu ska jag se vilket lag det är. Liga då Brasil, vad heter laget då? Argentina International. Vilken liga är River Plate? River Plate. Jag tror att det är typ mexikanska ligan eller något sånt. Vi kan se här. River Plate. Där var det inte. Detta är en så jobbig process. Måste jag säga. MLS Men's National League. Nos Liga Dimor. Jag vet inte vad hittar de nu än. River Plate var det. Den då. Hyundai. Nej, jag får skita i hans spelaren. Men ja, jag vet inte, vi kan gå tillbaka till andra vad heter de nu? LA Galaxy, för han lyckades faktiskt tjäna rätt så mycket coins på. Så vad har vi? Netherlands. Så, och sen MLS och sen LA Galaxy. Så då ser vi han här nu. Och det är två stycken nya. Båda har gått för 10 000. Det var ju inte så bra pris. Måste se så. 2600 var ju den billigaste innan. Så vi ser här om han finns kvar. Det är ju bara att fortsätta söka så här. Kanske vi får upp någon. Men ja, nu har jag visat er hur den här trainingmetoden fungerar. Om ni vill göra den så lämnar jag en länk till den här hemsidan. Nere i beskrivningen. Så ni kan titta vilka spelare som har fått en transfer. Och så kan ni göra den metoden själva också för att tjäna lite coins. Men ja, vi ses i nästa video. Hej då!